Hallå! Dags igen att köra live på LinkedIn och idag så ska jag prata om mina fem bästa avslut. Det är ju så här, nu när vi börjar köra och det börjar bli lågkonjunktur, det blir tufft och det blir jobbigt, så får vi inte hamna i träsket med de som inte frågar efter order. Det är ju så här, när man börjar titta på det, när man börjar kolla på vad är ett av de största problemen för säljare, det är att de frågar inte ens efter order. Tänk dig att mer än hälften som åker på ett kundbesök frågar inte om folk ska köpa. Låter galet, eller hur? Och det är precis vad det är. Tänk dig själv så här. Du förbereder dig, du gör en PowerPoint, du verkligen gör allt för att bli duktig, få bästa presentationen. Sen så när du väl åker dit, parkerar bilen, går upp, pratar med alla kunderna. Och sen frågar du inte ens om de ska köpa. Det verkar ju helt galet, men det är verkligheten. Mer än hälften av alla säljare som gör det här kommer ut från kunden, har inte sålt någonting, för de har inte ens frågat om kunden ska köpa. Så vi måste ju veta exakt vad vi ska säga. Vi måste veta exakt vad vi ska göra när vi träffar en kund. När vi har presenterat, vi har ställt alla frågor, vi har gjort alla de här grejerna som vi ska göra, så måste vi bestämma oss för vad ska vi fråga efter? Hur mycket ska vi fråga efter? Hur ska vi fråga efter? Ofta så brukar man tjata om att man ska ha någon speciell teknik. Vi behöver inte ha någon teknik. Vi behöver veta vad vi vill för någonting. Så vi behöver göra så att kunden får chansen att köpa. Så du ska få mina fem bästa avslut. Mina absolut fem som garanterat fungerar. Ofta när man läser böcker, man kollar på grejer så är det så att det finns ju böcker med 101 olika avslut. Men i princip så allihopa grundar sig på de här fem. Det första avslutet är ju så att vi brukar göra så att vi säger till folk. Jag kallar det för ett grundavslut. Gör så här. Testa det här. Prova det här. Man säger åt kunderna. Man sitter och snackar med dem om du. Och det här beror på när du känner kunden lite bättre, när du har haft det här mötet, jag sitter där kanske en halvtimme, 40 minuter, så sitter man där, ja men du, gör så här, testa det här. Du behöver ju kola för att bli bättre när det gäller dina kundbesök, du behöver bli vassare. Gör så här, köp åtminstone 10 stycken, det låter ändå rätt vettigt, eller hur? Vi ger dem en direkt uppmaning, gör så här, testa det här, prova, testa ett år, köp en. Det är så kallat grundavslut. Istället för att fråga, hur känns det? Kan det här vara en bra idé? Så låter vi otroligt osäkra. Och när vi väl frågar efter order, vi kan inte vara osäkra. Vi måste vara dundersäkra på att det här är det absolut bästa vi kan göra. Så det som händer här, det är att när du frågar efter order, när du har berättat, så behöver du ha ett sätt som du alltid gör på. Du sitter och snackar med någon, så talar man så här. Du är så här, de flesta jag gör affärer med, de brukar göra så här. Antingen så väljer de det här eller så väljer de det här. Gör så här, köp den här, den är vettig, det är det bästa du kan göra. Där har du ett första avslut. Och du kan börja alla dina avslut på exakt samma sätt. Det är nya kunder, det är nya möjligheter. Du behöver inte hitta på nya saker varenda jäkla gång. Så om det första avslutet är ett grundavslut. Testa, kör, prova. Mitt andra är en variant på det här första som jag sa nu. Och det är alternativavslut. Det är när vi frågar kunden om de ska köpa eller om de ska köpa. Ska du köpa idag? Ska du köpa imorgon? Ska du köpa jättemycket? Eller ska du köpa bara lite mindre? Ska du köpa mycket eller tokmycket? Ska du köpa en röd eller blå? Ska du köpa en svart eller vit? Det här är så enkelt. Men det vi gör, det är att vi styr kundens undermedvetna. Det betyder att kunden kommer börja fundera på, ska jag köpa en eller ska jag köpa 10? Det vill säga, de kommer inte fundera på om de inte ska köpa. Så du har fantastisk möjlighet här att programmera kunden och göra som du vill. Det innebär inte att vi alltid ska sälja för att vi kan sälja. Utan det vi gör här, det är att vi ser till att kunden får möjligheten att göra en bra affär. Vi hjälper den här kunden att vi ska inte sälja på dem bara för att vi kan. Vi ska sälja det kunden behöver. Vi kan alltid sälja på kunden i princip vad som helst en gång. Men då kanske vi aldrig får komma tillbaka.
och ska vi tjäna mycket pengar, då vill vi komma tillbaka och om igen och få kunden att köpa ännu mer, rekommendera oss till alla sina vänner och bekanta. Då är vi på banan. Så det vi gör här, det är att vi tar en variant av alla de olika avsluten. Vi har ett grundavslut, gör så här, testa, prova. Vi har ett alternativt avslut, ta den här eller ta den här, köp idag eller köp imorgon. Sen så har vi vad vi kallar för ett sammanfattningsavslut. Vi sammanfattar allting som vi har tillsammans med vad kostar produkten. Så du kan få allt det här. Så att du köper min utbildning. Du kan få, du får föreläsningar, du får en videoplattform, du får en konferens i Marbella, du får coaching av mig varje vecka. Du får en live-föreläsning varje vecka. Och allt det här för bara de här pengarna. Det låter ju bra, eller hur? Och om vi verkligen har varit duktiga på att prata kunnigt det här, så kommer priset alltid vara lågt. Det är vad man kallar ett sammanfattningsavslut. Väldigt, väldigt bra. Och många gör det här med, fast de inte ens tänker på det. Så vi har grundavslut. Gör så här, testa det här, prova det här. Vi har ett alternativavslut. Köp den här eller köp den här. Köp imorgon, köp idag, köp lite, köp jättemycket. Vi har sammanfattningsavslut. Allt det här för bara de här pengarna. Och i det läget så behöver vi ytterligare ett avslut, eller hur? Ta för givet. Det här är ett avslut som funkar väldigt bra. Det låter lite som ett bilhandelsavslut, men det är ett avslut som funkar väldigt, väldigt bra. Och det som händer, det är att du förbereder frågor som du vet att kunden kommer svara ja på. I mitt fall skulle det vara så här. Jag säljer ju säljutbildning. Så jag skulle säga till folk att du, gör så här. Testa de här grejerna och alltihopa. Så säger man så här. Det är ju, om du köper utbildning så kommer dina anställda vara kvar längre. För de blir duktigare och bättre och tjänar mer pengar. Och du vill ju att de ska vara kvar längre, eller hur? Ja. Du vill att dina säljare ska tjäna bra med pengar så att de känner att de blir stolta att de är på rätt företag. För då kommer de göra ett ännu bättre jobb, eller hur? Så här, ja. Och du vill ju bli attraktiv för andra att söka sig till dig. Så här, ja. Ja, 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 ja. Vilket innebär att när kunden sagt ja, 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 så frågar inte du om du ska köpa, utan du tar det för givet. Vad bra, då gör vi så här. Jag signar upp dig på det här programmet och sen så har du, kan du starta igång imorgon. Det låter väl bra? Ja. Sen, om de inte har funkat med, vi har grundavslut, gör så här, testa det här. Vi har kört sammanfattning för allt det här, för de här pengarna. Vi har kört alternativ, ta den här, ta den här, ta en röd eller svart. Och vi har kört, ta för givet, ja, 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 allt det här. Och ingenting funkar, då kan vi alltid köra hotavslut. Jag vet var du bor någonstans. Nej, det är inte så illa. Utan det handlar om, det är att vissa grupper går mycket, mycket mer igång på att undvika problem än de gör på att vinna någonting. Så det som händer, det är att i det här läget, när vi har en sån person, ofta är det analytiska människor, ofta är det de så kallade blå, de som är mer ordningsamma, de vill läsa igenom hela kontraktet först, de vill veta alla detaljer, de vill ha diagram, de pratar lite långsammare, de vill ha mycket detaljer, de gillar inte risk. Och i och med att de inte gillar risk, de är mer trygghetsbenägna, det är de som blir vd och ökar bolaget med 3% varje år de närmaste 25 åren. Alla älskar dem. Stabilitet, lugn och ro. Och det är ju en del av människorna. Den andra delen, det är ju sådana här som jag. Det är ju människor som, vi pratar snabbt. Vi är entreprenörer, vi bygger bolag. Funkar inte, då kursar vi ett bolag. Startar vi ett nytt nästa år så kör vi igen. Vi har inte så stort problem med det. Vi är inte rädda för risk. Utan vi fokuserar på uppsidan. Men om vi nu har en massa analytiker här, så måste vi, istället för att berätta om hur bra allting blir när de ska ta över världen, för de går inte igång på det. De gillar ju stabilitet, lugn och ro och allt det här. Då talar vi om vad som händer om de inte köper. Då blir det kaos. Då kommer de tappa ekonomin. Då kommer det inte fungera något bra. Det är det läget de gör affär för att köpa till sig tryggheten. Och det är så kallat hotavslut. Det här funkar riktigt, riktigt, riktigt bra. Så mina damer och herrar, 5 olika avslut. Grundavslut, det vill säga gör så här, testa det här, prova. Alternativavslut, ska vi köpa en röd, ska vi köpa en svart, ska vi köpa idag, ska vi köpa imorgon. Ska du köpa, eller sammanfattningsavslut, allt det här för bara de här pengarna. Ta för givet avslut,
när du har en massa ja, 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 bra, men då gör vi, då signar vi här då. Utan att behöva fråga. Hotavslut avslutningsvis då, med där vi berättar mycket, mycket mer om riskerna med att inte köpa än varför folk ska köpa. Det är mina fem absolut bästa avslut. Så är det så här att man är intresserad, tycker man säljer kul, man tycker att man vill bli bättre och man vill göra någonting från sig. Jag har den 22 november så har jag en fantastisk, riktigt, riktigt grym dag på Oscarsteatern. En hel dag. Så 22 november, hel dag på Oscarsteatern, kostar inte en spänn om man är med i vår utlottning. Så jag lottar ut biljetter. Jag har lagt undan 50 biljetter till de som kollar på mig på LinkedIn. Och vill man gå en hel dag, det enda man behöver göra är att kommentera nedan. Så kommentera och så kommer jag höra av mig med länken så man kan vara med i tävlingen. Och fundera på vem du skulle vilja ta med dig. Du kanske har ett team på en 3-4 säljare. Så du är jättevälkommen att bara kommentera. Hej, jag vill vara med. Så kommer jag skicka länken till dig. Så ha en riktigt, riktigt grym fortsättning på den här dagen nu. Nu ska vi göra business, eller hur? Men den 22 november, vi har Judy Mae Murphy som flyger in från London. En av världens bästa coacher. Hon coachar företagsledare, stora företagsledare. Hon har haft egna tv-program i England och vidare. Hon coachar filmstjärnor. Hon är helt magisk. Vi har Magnus Helgesson som startar elbolag i år. Och omsätter 1 miljard första året. Bara det är ju rätt coolt sådär. Och sen har vi Emily Haila som kommer nerifrån Marbella, entreprenör, fastighetsmäklare med mera, som kommer att prata sociala medier. Hon är helt magisk. En grym, grym dag med massa andra grejer också. Kommentera så ser jag till att du är med i utlottningen. Ha det jäkligt bra nu. Ha det bra. Tja då!